BF1. Operation Locker. Ja, det var den klicken. Det klicken var den nu. Operation Locker. Ja, de borde komma med de mapsen till Battlefield 2042. Sen kommer de med weird ass shit maps liksom. Jag ska se om de flashar väl. Oh! I fälla så jag måste landa. Vilket fan typ 5 år med min dator.